videorulle. Mm. Du skulle fråga mig något. Nej. Jo, vad ska vi göra idag? Nej, jag skojar. Okej, okay. Vi kör. Omtagning. Cut. Vad ska vi göra idag, Pontus? Det är ni. Det heter ju Västernridskolan. Är det en ridskola skulle du säga eller vad? Det är en ridskola som är lite speciell. Dels för att här är enda stället i Sverige du kan rida på så meriterade korthästar. Mm, okay. Men för att få västerridningen att växa i Sverige så måste man ju få folk att känna på vad en bra västernhäst är. Ja. Det här är Goodhouse Park, den mest meriterade hästen vi har här. Jaha. Han hade vi med på VM 2016. Han ska du få rida idag. Ska jag få rida han? Vad är det? Är det här sheriffens sadel då? Eller vad säger man? Mycket det är, bling bling. Ja, det är mycket bling bling på den. Och det har man i vissa klasser inom västern då. Vadå, är det mer dressyr ändå? Om man kanske har bling bling eller vad är det? Nej, det är för att alla är inne, ekipagen är inne samtidigt på banan och man ska synas. Ah, man kan säga att det finns dressyrfolk i era kretsar också. Jajamensan, det gör det. Absolut. Vi har mycket sån här blåmetall i våra bett. Använder så mycket stångbett så kanske du tycker det ser väldigt hemskt ut då. Här har vi ett sponbett då. Okej. Okay. Mm. Men det är också så här att skulle jag behöva sitta och jobba hästen på kort tygel, göra lösgörande eller förflyttningar och behöver ta i den, då har jag ju inte ett sånt här bett. Det här använder man när hästen är färdig på enhandsfattning. Mm. Jag har hört talas om att det finns en salon här. Ska vi gå och ta en whisky eller vad är det man brukar ta på? Vi tar en whisky. Vi tar en whisky nu när vi... Kan vilda västern i Sverige här. Ja. Svenska vilda västern. Lite kaffe, konjak. Ska du ha den snyting, Robin? Ja, men då passade vi på här och gör en liten intervju. För nu hittade vi två cowboysar här inne i salongen. Eller säger man cowboys när det är tjejer också? Eller? Cowgirls. Cowgirls, förlåt. Det kan vi säga. Vi hittade en cowboy och en cowgirl här inne. Hur länge har jag haft min häst? 2 år snart, 1,5. Men du har ridit längre än så? Ja, men det har jag gjort. Ja. Det har jag gjort. Men inte så länge i västern faktiskt. För vi fick ju höra här innan att Moa här, hon vinner ju allt då. Nej. Vinner aldrig du? Nej, ibland. Ibland vinner hon här. Son till Anna. Ja. Och håller på med reining och har en egen västern häst också. För det är ju så många grenar, eller har jag fått fel? Att det är ju... Ja, nej, men det finns ju många olika grenar. Ja. Vilken är din specialitet? Nej, men Della reiningen liksom. Reiningen, ja. Och det var dressyren? Ja, Della är som är mest likt dressyren, om man säger så. Western, det är ju Amerika. Ja. Ja, lite Texas. Ja, lite Texas, lite sådär va. Har ni varit där någon gång? Nej, faktiskt inte. Nej. Ja, nej. Men det är en dröm. Beast, ja. Ja, lite så. Mm. Men USA, det hade varit en stor dröm faktiskt att få se. Ja, men det känns väl lite så. Du vet, gå runt där med hatten på. Ja. Utan att det är konstigt. Precis. För där alla hatt. Alla i Texas har hatt. Ja, jag ska ju strax rida här. Men jag tror faktiskt först jag ska ta och byta om lite. Jag känner mig så cool, men det bara är så. Lite extra utrustning får du på dig nu då. Mm. De här såg ju otäcka ut, är de det? Det är bara mycket järn. Ja. De här är en trissa som rullar. Ja. Och den går aldrig in i hästen utan den rullar bort. Ja. Många tycker att det är väldigt... ser hemskt ut, men det har ju till och med blivit trissa på dressyrspårarna tror jag, för att de upplever att hästen tar det mer positivt när den rullar bort då. Vi kan ju göra så här då, bara för att visa. Vi gör ett litet test. Skojskull. Ja. Nu kör jag stenhårt här i. Gör det ont? Nej, jag skojar. Nej, det gör inte ont. Som sagt, jag kan
Så det känns lite som att jag har lite press på mig. Att jag måste prestera här. Ja, så är det. Han har ju gått VM så att... Ja, precis. Jag kan inte skylla på hästen. Det är en sak som är säker. Go cowboy! Vi börjar med lite skritt här så ser vi hur det går. Där. Akta nu Robin, jag backar där. Pip, pip. Ja, jag menar det. Så, då kör vi här. Och så svänger man. Och inte för mycket, va? Nej. Try to do as little as possible, but much is necessary. Det är mäktigt vad lite man behöver göra. Oh. Oh, nice! Oh. Oj. Det är så fort du trampar ner så går han bakåt. Sen har vi att wow är stanna. Sen kan det hända att jag vill parkera min häst. Ja. Så att den verkligen stänger av. Ja. Då gör jag ett djupt andetag bara. Då gör hästen det också. Och då kan han stå i 2 minuter, 2 timmar eller 2 dagar. Ni känner inte varann riktigt än, så han är inte riktigt avslappnad. Där kom det. Så nu kan det hända vad som helst. Du kan böja dig ner, du kan röra dig i sadeln. Nej, men vi står väl kvar här. Det blir nog en bra video där. Långsam trav. Ja. Lite jogg. Är det bara som vanligt då? Länge? Jajamän, knacka på med båda benen, bara driva. Och så slappnar du av där. Kör lite efter dig där, Moa. Tycker du att det kan vara en bra takt där. Snyggt med handen, jättebra. Sänk den lite till bara. Ja, just det. Så. För att när vi börjar med lite snäva vändningar och så, sen så måste det bli bra. Oj, ja, det här är inte meningen dock. Det blir en spin. Men det var ju snyggt. Det var snyggt. Men det är mycket bättre. Ja, det är mycket annat att tänka på alltså. Alltså tycker jag, det är liksom väldigt annorlunda mot... Kanske få skolan en vecka efter jag har suttit på. Ska värma lite till, ska du få känna på lite rollback och lite spin. Okej. Okay. Du kan värma i galopp också om du vill. Då lägger man bara bak ytterskänken och så pussar man en gång så här. Jaha, du lägger bak och så. Så ja. Vad runda. Härligt! Jag har ingen koll. Kör vi lite förvänd här då. Oh, oh. Oh. Det är inte så lätt alltså. Nu har du tappat vänstertygen lite, så korta upp den lite grann, vänster. Eller missförstå att jag vill flytta bak den, för det gör jag ju när jag flyttar bak. Då säger jag... Och så. Mycket ord så här och grejer man. Ja, men det var ju mycket gap och skrik. Det är därför våra hästar inte är känsliga för publik och så. Ja, nej, men jag menar just det här liksom. Ja, men om bakten lite ute så gör jag bara... Ja. Det är liksom så här, ja okej. Okay. Det är väldigt så här annorlunda mot det jag är van vid. Oj. Så ja. Hamnar jag väldigt långt fram i sadeln här eller? Nej. Tack. Oh. Åh ja, bra. Det är mycket lättare att rida med 2 tyglar. Så en häst vet inte att den är västernhäst eller dressyrhäst eller hopphäst. Nej, jag vet inte riktigt heller vad jag är just nu. Är du redo att rida lite snabbt eller? Sväng honom höger, lägg bak vänsterskänkel och galopp. Så ja, bra. Nu blir det lite rollback. Så jag tänkte att du ska få testa en spin då. En spin? Ja. Då släpper vi ut tygel. Så okay. Fram med handen. Ja, och så neckrina. Och så en gång. Ja, nu. Styr! Åh, oh, jäklar! Yeah! Ah, det är det. Det är som Liseberg. Bra! Snyggt! Vilken jäkla häst! Jag har inte känt något liknande någon gång tror jag, på en hästrygg. Det kan man verkligen säga. Kul. Ska vi ta en höger rollback nu och gå iväg i höger galopp ner mot solnedgången eller? Kör det på. Ja, okej. Okay. Vi kör. Ja. Och puss! Jajamän! Snyggt! Släpp inte iväg här! Oh. Och så stannar du. Oh. Wow. Wow. Och så backar du. Wow. Oh. Ut med tårna. Jag backar lite. Tittar lite så. Bra. Och så lägger jag. Ha. Snyggt. Nu börjar vi hitta varandra lite bättre.
Ja, jag skulle önska att jag var lite mer säker på vad jag ska göra, men det är ju så, man är ju alltid nybörjare någon gång. Nej, så att, men vad, tycker du förstår det jag säger? Ja, bra. Inga problem. Inte helt åt skogen i alla fall. Ja, en hand är svårt alltså. Det ska ni ha skämt för. Ja, det är det. Det är riktigt svårt. Det är det. Ja, en hand. Riktigt svårt. Nej, vad var det mer vi skulle prova på, tyckte du? För då tar du med dig energin där. Ja. Ja. Yeah. Rollback höger. Snyggt. Yeah! Så här kan man gasa och gapa lite grann. Hästarna blir inte nervösa. A man gotta do what a man gotta do. Alltså jag blev så nervös precis. Så ja. Så ja. Tack så mycket för skjutsen. Det var snällt. Ska jag göra det där? Jag vet inte. Det är bara att göra. Det var så du började? Ja. Ja. Det var faktiskt det. Nu börjar vi prata ännu mer. Sista. Nu kommer en dåre här som ska... Det här är ett sto och du vet hur man behandlar ston. Ja. Du frågar och skickar in ansökan. Ja. Mm. Sen väntar du 6 månader. Jo då. Jag lovar dig. Vad du kommer du? Göra en 10 meter slidestopp innan du går ur det här ridhuset. Ska jag 10 meter? Nej. 10 meter, jag ska räkna. Nästa gång du säger wow Pontus, så gör du så här. Wow. Jag tror att det kommer hjälpa din kropp lite grann. Wow. Jag låter som jultomten. Pontus, det är ett dubbel B först. Wow. Wow. Ja. Inte ho. Ah, sorry. Lycka till. Tack. Vi ses i next life. Hej. Oh. Wow. Yeah. Det är jäklar. Jag trodde aldrig det skulle gå. Jag tänkte nu. Du vet vad du gjorde nu. Hej fältet där ute. Nu av. Oh. Wow. Va? Ja. Hyfsat. Och småtrava lite för att du får inte stödet riktigt. Nej, ja, jag förstår det. Det är helt okej. Okay. Ja, men du... så och så ner med hand. Alltså så här, det är så raka motsatsen mot vad man gör annars. Eller vad jag gör annars. Så det är verkligen tufft alltså. Det är svårt att ställa om. Nej, men jag är faktiskt jättenöjd där. Jag tycker att jag har presterat i min maximalt i alla fall. Och väldigt duktiga hästar. Ha. Ja. Min häst. Så imponerad faktiskt, jätteimponerad. Det är första gången du rider och du har gjort alla reining-momenten. Ja, det är bra jobbat. Ja, tack så mycket. Jag gjorde mitt bästa. Det är helt annorlunda moment än vad du är van vid. Ja, verkligen. Alltså, det var väldigt, jag tyckte det var väldigt roligt och väldigt svårt. Så jag är ju, som jag sa lite tidigare här, att jag är ju ingen dressyrryttare så va. Så att det här är något som jag verkligen behöver träna på. Ha? Ja, men tack så hemskt mycket Anna för att vi fick komma hit idag och prova på. Ni har ju både hemsida och Facebook. Vi länkar det ner i beskrivningen. Du har inte bara provat på västerinning, du har provat på reining. Så var det. Och glöm inte lajka och prenumerera. Och som vanligt, ni vet, stay horsey. Bye.